Adam Ladebäck, den unge domaren som redan tillhör toppskiktet i Allsvenskan, som tagit sig Uppland till huvudstaden för att döma den här matchen. Och Giffarna omedelbart då med bollinnehavet, men Per Karlsson tar över det för AIK. Delen av straffområden den här gången, så kommer de rusande in. Vad blir det av det? Det blir det där avslutet från Stefanelli. Jari med ny boll fram, den är mot Bowie och bra slagen. Bowie omkull och då är det straff AIK. Bowie omkull i duellen med Blomqvist efter den där fina öppnande bollen. Ja, det var så säkert som det bara kan bli. 1-0 AIK, Sebastian Larsson halvvägs och lite mer in i den första halvleken. Ja, ingen dum boll mot Hallenius. Nordfält. Och så blir det en krock där. Det blir en krock och Hallenius gör sig illa. Får ingen signal med sig, utan vi har spelat klart i den första halvleken. Det är AIK-ledning 1-0. Målet inprickat på straff utav Sebastian Larsson. The challenge is now to keep the same concentration for another 45, okay? Det är det som är utmaningen. Gör samma halvlek i 45 till, för det är det man alltid... That's what you all want to feel, that we can do two halves like this, okay? So it's all yours, guys. Keep on going. Boys, just one thing. I know we spoke about it out there. There's going to be a time when they have possession a little bit, you know? So we got frustrated because they had the ball for like 30 seconds. Don't worry. Let's just keep it tight and then we go again. För AIK det här. El Bouzaidi. Ja då, vilket avslut ifrån Zack El Bouzaidi. Han trycker upp den i nättaket med vänstern. Och irländaren ser till att det är 2-0. Och I visar att han vill ha bollen. Får den också. Nabil Bowie. Nabil Bowie! Ja då! Och skickar några ord också till trätobrodern i den här matchen, Blomqvist. När han smäller in 3-0 för AIK. Nabbe, han ser ganska het ut. Ja, det var härligt att se han göra mål där och han var involverad i mycket, så det är alltid positivt när forward gör mål. Det blir inte mer. 3-0 till slut till AIK i en match som... Lite som det brukar vara i de här träningsmatcherna, försäsongsmatcherna, mest liknade riktig tävlingsfotboll i den första halvleken. Sen blir det ganska sönderryckt av byten och annat i den andra, men ett par fina mål från AIK, El Bouzaidi och Bowie i den andra halvleken. Nej, som helhet så tycker jag att vi gör det bra. Steg i rätt riktning. Vi kontrollerar matchen i väldigt stor utsträckning tycker jag, och
och få göra tre mål, så vi måste vara nöjda. Vad är det som funkar bättre idag jämfört med tidigare matcher? Nej, men jag tycker att vi hittar rätt i vårt pressspel. Vi vinner boll högt ganska många gånger, eller första tvingar dem till att slå långa bollar, vinner är starka där och kan fortsätta anfallen, få längd på anfallen, vilket gör det jobbigt för motståndaren. Sen tycker jag att vi är bättre i sista tredjedel idag. Vi kan göra några mål till, men vi kommer till mer farligheter och det resulterar till slut. Och den här höga pressen som man ser idag, är det något ni har försökt med de andra matcherna också men inte riktigt lyckats? Ja, men som helhet så är det väl någonting vi har jobbat på under en längre period egentligen. Men sen du kan liksom inte bara gå in med en inställning att vi ska tokköra liksom. Du måste kunna hitta biter i den höga pressen, så är det jättebra. Den försöker vi utveckla. Men också kunna falla av när du behöver det och hitta en trygghet i båda delarna. Så att det är en ständig liksom utvecklingsfas där. Och nu börjar det lite mer på allvar här. Hur känner du att laget ligger i fas? Nej, men jag tycker att vi har tagit kliv. Jag menar, det är ungefär en månad in i försäsongen, så det är klart att det fortfarande finns saker att jobba på. Men många spelare den här veckan som har fått många välbehövliga minuter. Så har vi en hel vecka framför oss och fokusera på tävlingssäsongen.